och varmt välkomna tillbaka till Mikaelas Viktresa. Idag tänkte jag att vi gör en What I Eat in a Day, så ni får följa med under en matdag helt enkelt. Jag har precis vaknat och nu ska jag ut i köket och fixa lite kaffe och dricka lite vatten och allt sånt här. Glöm inte bort att prenumerera på min kanal och följa mig på Instagram där jag heter Molly Mikaela. Som vanligt på morgonen så dricker jag ett stort glas citronvatten och sen så tar jag mina omega 3 tillskott. Och en halvtimme efter det så brukar jag dricka mitt morgonkaffe. Morgonkaffet upphällt och jag dricker mitt bryggkaffe med soja i kaffe från Alprosoja. Som är en skumbar sojamjölk helt enkelt. Men jag brukar inte skumma den utan jag dricker den som den är. Så där, nu har jag suttit och jobbat ett litet tag och svarat på lite mail och skrivit på en liten sak som jag håller på med. Och kaffet är nu slut, så nu ska jag ta hand om förödelsen i köket. Och det här menar jag med förödelse. Vi har varit dåliga på att diska igår. Så, men ni ska få se det färdiga resultatet sen. Så där, nu var det lite bättre vy här. Rent och fint. Nu ska jag göra lite citronvatten och så här brukar jag göra. Jag har en halv citron och sen så har jag en stor kanna. Och det där har jag i 2-3 dagar kanske, beroende på hur smaken är. Precis hemkommen från min runda och nu ska jag dricka lite BCA och sen ska jag hoppa in i duschen. Håller på att torka min supersvettiga jacka och vädret är fortfarande hur bra som helst. Woohoo. Den här stackars palmen måste vi slänga. Nu är det dags för lunch och jag tänkte göra en stor smoothie på jordgubbar, blåbär, lätt yoghurt och bananer. Och sen kanske lite vatten för att jag tror den kommer bli lite tjock annars. Dags för lite snacks och jag tar ett stort rött äpple. Tror jag det här var Red Delicious. Jättegoda. Nu ska jag gå och handla lite sallad och jag har några så här jättelösa gamla byxor på mig. Och ja, inget speciellt, bara chill. Men det roligaste med de här är att förut när jag köpte dem, då satt de ju så här. Alltså de var ju så tajta. Nu sitter de som de ska, tror jag. Ja. Mot butiken. Spännande sakerna jag har hämtat. Som sagt, det kommer komma mer om det där sen. Jag vill bara visa upp. Det är en sån här skinroller och jag tog den som var för bristningar och celluliter. Och sen fick jag ett serum. Och det här tror jag är rengöringssprayen för rollen.
Men som sagt, mer om det sen. Nu ska jag fixa middag. Och det här är vad det blir till middag idag. Det blir mina favoriter. De här toskanska biffarna som jag tycker om jättemycket. Och sen blir det hela påsen av den här salladen jag köpte precis. Tomater, lite lök, lite morötter. Och sen ska jag göra en dressing till salladen på lite annat som jag ska visa alldeles strax. Och det här gör jag min dressing på, alltså vinäger, balsamico-vinäger, vit tryffelolja och sen har jag på svartpeppar. Jag har ingen salt på för att jag tycker inte det behövs just när man har liksom alla de där smakerna. Och sen så är jag inte så förtjust i salt, så ja. Glömde ta mina vitaminer i morse, så jag ska ta till middagen. Och det är vad jag tar varje dag. Och sen omega 3, men det har ni ju säkert sett massa med gånger. Så ja, inte mer spännande än så blir det inte. Nu ska jag äta den här godingen som sista måltid. Och sen så har jag två videos med en av mina absolut favoriter, High Carb Hannah. Och kolla på som hon har lagt upp, så... Ja, det avrundar min matdag för idag och vad jag ska göra. Mys, pys. Okej, okay, don't mind the hockey i bakgrunden. Men den här, alltså 10 av 10 får den. Jag skulle kunna äta typ 10 sådana. Var så himla gott. Ja, jag tänkte att jag skulle avsluta den här vloggen, eller ja, What I Eat in a Day, eller vad man ska kalla den. Jag glömde helt bort att avsluta den häromdagen när jag filmade. Och den ska upp idag. Så jag vill bara säga tack så mycket för att ni tittade. Glöm inte att sätta tummen upp. Glöm inte att prenumerera och följa mig på Instagram. Så hörs vi och ses snart igen. Hej då!